Vem är greven med hon och vem fan är du? Är det någon mer än jag som bara fuckar ur? Fan fattar ingenting, vad har ni gjort med mig? Bara vila någon timme, vad är du för tjej? Och hej, vad är klockan och vad är jag någonstans? Vem är stackaren, vad är det för namn? Ska jag upp? Nej, det skulle jag inte. Lika bra att sitta kvar, för jag var nog inte kapabel och var den där hurtiga killen. Jag har stora problem med hela kroppens sinne. Om i kassan minne, byt och skärp dig nu. Du är förebild, tänk är det för sur. Och du förresten, det här är förfesten. Nu hade du tänkt att så jag sen kunde klara resten. Jag är fin, jag dricker spriten med chef. Säger killen som har 13 år, men tänk att du kräver ingenting. De sa här, ta en till. De gav mig nya, ännu glas när jag köpte, jag vinglar på. Jag vaknar någonstans.